Ett fäste målat och väntar väl på att torka. I övrigt så har vi städat upp lite grann här och fäst lite kablar. Här är den som går till varvräknaren och den svarta ska gå in på en av retarderna. Den för retarden för stage. Alltså att du kan spärra varven i starten så att bilen inte kryper iväg över startlinjen, så får den tjuvstart. Och sen ska det dras en till kabel, den drar vi invändigt där det ska dra en till för att inte övervarva i burnouten. Ja, det löser sig. Det är långt kvar till det. Jag har gjort klar den där och Thomas som har tillgång till skrivare och grejer, min har ju paja eller datorn inte startar. Skrev ut instruktionerna. Det här är en hyfsad lunta med alla grejer du behöver veta om instruktionerna på det här för att montera och ställa in alla grejer och ja, programmera boxen helt enkelt. Det är ju massor med olika inställningar. Det är allt för den här dagen som är en tisdag. Det här kommer inte ut idag tisdag utan vi lägger ihop det med lite mer imorgon när färgen har torkat. En sak till är ju att Thomas har gjort klar den här. Så den är klar och ska väl bara plockas ihop av undertecknade. Det här visste, hade inte jag tänkt på så jag hade ingen aning. Så att vi ska kolla det här sen så vi får tillbaka ratten så det går att rulla bilen. Ratten ligger där borta. Så att det ska funka allting där uppe nu enligt Thomas. Så han vet vad han pratar om när det gäller el till skillnad mot för mig. Nåja, det blir sen. Vi fortsätter imorgon, onsdag. Onsdag och det är garagetid idag igen. Som alla andra dagar i princip. Igår filmade jag ju bara lite grann och titta på när färg torkar och när man klamrar fast ett par, en kabel här va, är inte så kul. Det finns med på film, kommer på det här, men inte något mycket mer. Och det var inte så mycket sånt där som gick att filma igår. Däremot så har jag filmat lite grann nu på vad vi gjorde igår kväll efter att vi hade avslutat för dagen. Thomas kom ut och hjälpte till. Och det är den där rattstången ni vet. Den där. Jag tänkte när jag kom hit igår att dörren stod öppen. Och Thomas elmätarinstrument låg inne här. Det visade att han hade varit och plockat ihop den där kontakten som satt innanför där och dingla. Så nu är den uppmätt och klar allting. Blinkerspaken har kommit dit. Den där brickan, det var vi tvungna att vara två på. För att det ska alltså in här inne. Ska det in en jäkla liten ståltrådsring som håller den här plåten. Men nu är det klart. Det fixade vi igår. Och då ska vi fortsätta med annat idag. Ratten ska på, men inte än. För att tjocka farbrorn ska ju då lyckas klämma sig in där under. Och få upp en arm och skruva dit hastighetsmätarvajen. Som han har glömt bort att sätta dit. Så det kan ju vara bra att vi tar och gör det nu innan vi glömmer bort den ännu mer. Sen ska det dras fram lite mer kablar utifrån. Det finns en kåpa runt växelspaken. Och i den ska det sitta en VIP-knapp. Och en tryckknapp. Tryckknappen är till för stage varvstoppet och VIP-knappen är till för ska vara till för burnout varvstoppet. Det har två olika funktioner, jag kan berätta det sen när det kommer, men det hör ihop med burnout varvstoppet hör ihop med lustgassystemet sen och stage varvstoppet hör ihop med att bilen inte ska kunna krypa iväg om man står på en startlinje med tjuvstartsindikering och liknande, så ska inte bilen kunna krypa iväg för att bromsarna inte håller hålla bilen på, kvar så det blir tjuvstart. Så enkelt är det. Då ska vi greja lite grann med kablar och grejer.
Då har jag kört igång med lite grann av det där absolut roligaste jag vet. Dra elkablar. Det är det värsta som finns. Men det lär ju göras. Så jag börjar lite grann. Ska titta här. Nya tändboxen är på plats. Justeringsskruvarna och lysdioderna syns. Jag har dragit in batteri plus och minus i den här lilla. Ihop med den har jag dragit den här lilla tunna röda. Som ska ner hit. Det är styrströmmen till boxen. Så den här säkerhetsdosan funkar ju bara när tändningen är på. Därför drar vi ner den här. Vi ska dra om lite grann här så att den kommer rakt ner. Sen har jag ju de här. En helsvart och en svartvit. De ska över till tändspolen där nere. Gråa till varvräknare. Ja, sen är det en bunt andra här. Jag kommer inte ihåg allt de har. Där har jag instruktionsboken. Men det är några sladdar. Sen är det lite kul för att när man kopplar varvräknaren på den här gråa. Och så har man ställt in varvtalstoppen. Både den totala och den för när du står i starten. Varje gång du slår på tändningen när det är programmerat. Så visar varvräknaren, då skickar boxen signal till varvräknaren och talar om vilka varv du har inställt. Så det är, har det hoppat iväg så då får du väl ändra. Det går fort. Ja, jag ska fortsätta med det här. Så blir det lite till sen. Ja, då håller vi på med lite el till boxen. Kopplar in den här nerifrån. Upp här. Där. Och den. Plus och minus till batteriet plus styrströmmen till boxen som styr upp så att han startar. Går den vidare här, upp här och ner in där ihop med en jäkla massa andra kablar som går bort över dit. Sen har jag kopplat upp i den här kabeln ligger dels sladdkabeln som går in på den gula, den grå på boxen som går in på den gula som går till varvräknaren. Samt den här kabeln. Där har jag en ny till som följer med boxen, men jag har valt att använda den gamla i och med att den är dragen i de här härvorna här. Den kommer också här. Och nu lär jag leda bort den. För att den här kabeln innehåller en massa ström. Och det vill inte den här ha. Jag har isolerat den här. Så att. Jag tror det ska funka. Jag har isolerat den med. Med en sån här. Det är Biltemas värmeisolering med glasfiber och folie. Enligt Thomas som kan ström så ska det där räcka för att skärma av den här kabeln. Då de här svarta och svartvita ska gå ner till tändspolen. Och sen går den ihop med de som går ner till den kontakten som är termokontakten som styr kylfläktarna. Den här kabeln, eller de här kablarna. De som ska ner till tändspolen skickar en hel del ström. Den här boxen skickar alltså ut 530 volt till tändspolen. Och den får inte heller sitta i närheten av den här styrkabeln till fördelaren. För då kan den störa ut. Så därför har jag isolerat den. Ja, som jag sa med det här. Och linda in den i tejp. Så kommer jag dra ner den lite på sidan om under för att komma ifrån den här styrkabeln. Jaja, det är så där jag håller på. Jag vet inte vad jag gör, men jag gör så gott jag kan. Jaha, då är det färdigkopplat för idag. Har jag lyckats med? Det har jag ingen aning om, men jag hoppas och tror.
styrström till tändboxen. Ner där. Och huvudström från batteriet där borta. Kontaktkabeln till bort till fördelaren där. Ihop med varvräknarkabeln som är grå på boxen men är gul här. Och tändspolen uppkopplad och klar och sladd. Den kabeln är isolerad och bortplockad ifrån styrkabeln. Den här som är känslig för starka strömmar. Jag ska fästa upp den här med något. Jag tror jag kan sätta ett litet... jag ska sätta upp den här med något band eller någonting så att den sitter kvar. Sen är frågan om då. Då har jag de här kvar. Den här vita. Den används som en annan typ av fördelare än vad jag har. Gå bort. Den här röda används om man har en annan, den röd-svart används om man har en annan typ av varvräknare än vad jag har. Gå bort. Ljusblåa ska vi inte använda just nu, men vi ska dra in och göra klart. Den går till, tänka, är det stage varvstoppet. Och den mörkblå går till burnout varvstoppet. Eller tvärtom. Förlåt. Den ljusblåa går till en och den mörkblå till den andra. Och den gula går till växlingslampa eller en så kallad window switch. Kommer jag inte att använda för tillfället, men planen finns att den kan komma att användas senare. Jag har ju mitt hemliga handskfack här. Och här sitter den med window switch. Som ska sköta lustgassystemet. Där uppe har vi retardboxen som sköter att när man trycker på lustgas, 100 hästar lustgas, så ska man dra ner tändningen 2, 3, 4 grader. Och den här boxen är en så kallad progressiv box som, ja, du ställer in den på startprocent. Och när, om du ställer den på 30%, bestyckar för 100 hästar på lustgassystemet, den här slår igång alltihopa. Startar hela alltihopa här och vi säger 3000 varv, 3500. Då börjar den här på 30%. Sen ställer du in en tid, brukar oftast vara 1 till 1,2 sekunder då den ska vara uppe på 100%. Så då går den från säg 33 hästar upp till 100 hästkrafter på en sekund. Då slipper man, det är mindre risk att man spinner bort så grejer när man utåker i Mexiko där det inte är så bra fäste. Det är, så den andra window switchen har jag lite planer för, men det kommer senare. För det här lustgassystemet jag har är i mina ögon lite litet. Och kolvar och liknande emot ska hålla för cirka. Kolvarna ska hålla för 250 hästar. Stakarna borde hålla för ungefär lika mycket, men det är standardstakar och vev. Men 200 hästar där då, och nu har jag ett system som kan ge 150. Så att, ja, gubben är snuvig. Sånt är det när man går och springer i garagen och fryser. Nej, det gör jag inte, men jag är dålig på att klä på mig. Nåja, de här kablarna där som jag ska visa, ljusblå, mörkblå, gul, de får vänta lite grann. Jag ska in under och dra in när jag sätter dit ratten igen. För jag lägger, som sagt, jag lägger koppla upp hastighetsmätarvajen som jag har glömt att sätta dit. Kommer antagligen att slita loss en jäkla massa kabel där under när jag ska dit på den. Så att jag får ta bort alltihop igen och börja om. Sånt är livet. Ja. Nåja, det var allt för idag. På återseende imorgon om ni vill. Och gilla, kommentera gärna. Det är bra för det gillar YouTube om folk är aktiva. Och gillar, kommenterar och har sig. Och prenumerera gärna på kanalen. Det är också sånt där som YouTube gillar. Vi är inte så många än, men jag jobbar på. Det blir kanske lite roligare att titta på bilen när den rullar än när jag springer omkring då. En gammal tjock farbror, orakad också. Ja, lite orakad kanske. Springer omkring och
pratar entonigt och har väl egentligen ingenting att berätta. Nog för idag. Vill du prenumerera? Klicka på den lilla rödvita bilen nere i högra hörnet. Tack för idag. Hej!